till en vanlig cirkelsåg. Nu gjorde jag båda sidorna lika här i en såg. Men har man två olika sågar med olika avstånd i klingan så kan man ju ha en sida för vardera såg. Och det som händer är ju här att man märker upp på en skiva vad man vill såga, så är det precis den här kanten där klingan kommer ta. Så det här funkar alldeles utmärkt om man inte har en sänksåg. Bra tips!